Då är vi igång där. Det är nu förhör med vittnet Hilda Boman. Det är försvarare Antonio som ställer frågor. Varsågod. Tack, herr ordförande. Hej Hilda. Hej. Mats Tornéus, försvarare för Theo. Jag tänkte börja med att fråga dig din relation till Theo idag. Hur ser det ut? Vi är ett par och vi är även sambos. Ja. Vi har varit tillsammans i 1,5 år. Sambos sedan mars. Mm. Och då tänkte jag börja med februari i år, februari 2022. Skickades det några sms mellan dig och Theo då? Ja, det skickades några sms. Mm. Den här månaden så bodde vi ifrån varandra. Vi stod mellan två lägenheter. Ja. Vilket gjorde att vi träffades inte lika mycket då. Men då den 6 februari så smsar Theo mig. Och han skriver att hans kompis har blivit slagen av en kille. Och vidare så säger han att han själv har blivit hotad av samma kille. Och jag blir såklart jätteorolig och vill veta vad som har hänt. Theo vill inte berätta för mycket om vad det är, för att han säger att det är väldigt grovt, det hotet som var. Och han säger sen att han tänker ligga lågt ett tag och inte vågar gå ut. Han vill hålla sig inne och vågar inte ens gå till sitt jobb. Vilket såklart, som sagt, gör mig jätteorolig. Jag uttrycker i de här smsen att jag blir jätteorolig för vad det är. Och Theo säger att snart kanske jag blir skjuten en dag för någonting jag inte har gjort. Vilket ju visar på att det här hotet är väldigt allvarligt. Och särskilt om Theo känner att han måste hålla sig inne och inte våga gå ut. Det var det som hände i de här smsen. Mm. Tog du Theos oro på allvar? Ja, jag tar dem på väldigt stort allvar. Det här är inget som har hänt tidigare. Att jag uttryckt den här rädslan eller oron. Han har aldrig varit inblandad i något sånt. Så jag blev såklart jätterädd. Och särskilt när den andra killen faktiskt blev misshandlad. Så blev jag väldigt orolig. Och när Theo säger att han är rädd för att bli skjuten. Och jag i efterhand fått höra att det handlade om ett dödshot dessutom. Okej. Okay. Okej. För sen då, om vi flyttar oss fram i tiden här då till mars, 31 mars i år. Hur var Theos sinnesstämning då? Var han rädd fortfarande? Hade rädslan gått över? Eller hur uppfattade du honom där i slutet på mars i år? Ja, vi flyttade ihop 1 mars till den nya lägenheten. Och jag upplevde ändå hela den månaden att Theo kändes inte som sig själv. Han kändes väldigt nedstämd. Han var inte ute mycket, gjorde inte mycket. Han höll sig hemma. Och han kändes dessutom väldigt stressad, skulle jag säga. Den här killen som hotade honom var också en kille som Theo hade köpt droger av flera tillfällen. Och han hade tagit de här drogerna på krita. Inte betalat hela summan direkt, vilket gjorde att Theo var skyldig honom pengar. Det hade blivit väldigt mycket pengar. Mm. Att när Theo väl brukade droger så hade han svårt att sluta, vilket gjorde att det blev väldigt mycket och väldigt mycket pengar. Och den här killen kunde pressa Theo väldigt mycket till att ja, men till att de pengarna skulle betalas. Vilket jag upplevde på Theo att han kändes väldigt stressad över. Han var väldigt stressad över ekonomin, han var väldigt stressad över det här hotet. Han hade fått från den här killen tidigare. Så, ja, jag tyckte inte att han kände som sig själv. Faktiskt. Nej. Den första månaden vi bodde ihop. Mm. Ja. Mm. Var det någonting mer i hans beteende som påvisade att han verkligen var rädd? Förstår du vad jag menar? Alltså, i hans agerande i vardagen eller någonting annat som visade att det var allvar? Den här, Theo vill inte berätta alla detaljer för mig alltid. Jag tror att han vill inte göra mig för orolig. Liksom. Så jag fick inte alltid veta. Jag fick veta mycket efterhand. Mm. Jag fick inte alltid veta om vad hoten liksom var, vad de handlade om. Jag fick inte alltid veta om hur mycket pengar det rörde sig om, som han var skyldig. Men just det här att han upplevde stressad. Jag har ju lärt mig hur Theo beter sig när han blir väldigt stressad. Och han kunde gå runt liksom fram och tillbaka i lägenheten, liksom var väldigt mycket inne i sin mobil så här, var så liksom, och kändes liksom
han blev stissig och liksom ville inte prata med mig. Och liksom kändes väldigt stressad helt enkelt. Vilket jag tänker att man ändå, känner man sig i en hotfull situation och är rädd, så blir man ju också stressad. Det var ett beteende jag märkte på Theo. Uppfattade att Theo hade några alternativ här då? Om vi pratar om den 31 mars i år, hade han kunnat kontakta polisen med anledning av de här hotelserna? Pratade ni någonting om det? Eller sa du någonting om det till honom? Jag tror att kontakta polisen hade nog varit en stor risk också. Nu var det ju ett span på det här då, men det kunde inte Theo veta. Men med tanke på att den här killen dödshotat Theo, det är väldigt allvarligt att dödshota någon. Och misshandlat hans kompis. Dessutom har Theo varit skyldig honom mycket pengar. Blivit pressad till att betala de här pengarna. Jag tror inte att första tanken är att man ringer polisen, för man vet ju inte vad han skulle kunna göra. Tänk om han misshandlar Theo eller skjuter Theo eller gör någonting. Han vet ju inte. Eller pressar honom att betala de här pengarna som Theo inte kunde betala då. Så att ringa polisen hade ju kunnat förvärra situationen, även om det såklart hade varit det rätta. Och det rätta att inte ta emot narkotikan också såklart. Men det är samma där, att han kände sig att han inte hade något val. Och det var också någonting som skulle hända väldigt snabbt. Och fort. Så jag tycker inte heller att Theo fick någon chans att... Han fick inte någon chans att tänka över det heller, utan det skulle ske snabbt. Och han kände sig tvingad och stressad i situationen. Och sen vill jag också tillägga att Theo tjänade ju absolut ingenting på det här. Han skulle inte ha tjänat några pengar på det. Han skulle inte ha fått några droger själv. Han skulle inte betala. Det finns ingen vinning för Theo i det här. Han har bara förlorat på det, för de konsekvenserna som har kommit efter. Det är den där killen som tvingade Theo till att göra det här. Det är han som ska ha fått konsekvenser. Men det är Theo som har fått tag i dem. Och 31 mars, och då förstår jag rätt att ni bodde tillsammans på Götgatan här, ja, i Linköping. Hur tänkte du kring din säkerhet då? När, ja, du fick höra att de här hoten riktade sig mot Theo, kände du någon rädsla också i allt det här? Ja, jag kände mig jätterädd i den här lägenheten. Det är ett trauma det som hände. Så jag kände mig inte trygg att bo där. Jag kände mig inte ens trygg i Linköping, helt ärligt, att gå ut där eller vara ute där. Det kändes... Jag visste inte vad de här killarna, eller den här killen, var kapabel till. Med tanke på liksom dödshot och att han fått Theo till att göra någonting som inte är likt Theo. Liksom. Han skulle aldrig gjort något sånt. Så jag tyckte det kändes väldigt otryggt att vara där. Och ingen av oss mådde bra den här tiden efter. Det var en jättejobbig tid. Och vad fick det här för konsekvenser för er? Bor ni kvar på Götgatan 48B i Linköping? Nej, vi flyttade till Stockholm i augusti. Vilket är en följd av det här. Det är många konsekvenser som har hänt av det här. Theo förlorade sitt jobb som han trivdes väldigt bra på. Han har mått väldigt, väldigt dåligt. Vi har mått väldigt dåligt. Det har varit en jättejobbig period. Det har varit väldigt mycket konsekvenser. Men Theo har ändå kämpat liksom, och tagit andra jobb och liksom försökt bättra sig och liksom försökt göra annat liksom bättre. Men samtidigt kände vi den här perioden att det kändes fortfarande inte bra. Och det ligger kvar det som har hänt och det känns inte tryggt att vara där den här killen befinner sig. Så vi tänkte att det är lika bra att flytta. Och jag tänkte att jag ville flytta till Stockholm och plugga. Så vi såg det som en bra möjlighet till att bara göra det. Så vi flyttade till Stockholm. Till en ny lägenhet där. Jag började plugga där. Theo sökte jobb. Han fick ett jättebra jobb. Som biståndshandläggare inom sin utbildning som han pluggat 4 år till. Primecrime.se. Och sen dess har livet känts mycket bättre och tryggare i Stockholm för oss båda. Och Theo har gjort jättestora förändringar. Tack Hilda, det var de frågorna som jag tänkte ställa till dig. Det kan ju vara någon mer som vill ställa frågor till det här inne, men jag stannar där. Okay. Tack. Åklagaren får tillfälle, varsågod. Du berättar ju att det skickades sms i början av februari där Theo sa att det hade varit några hot. Gick han in närmare på vad det var för hot och vem och varför och sådär? Som jag sa innan, när det hände så fick inte jag veta särskilt mycket detaljer. För att som Theo uttryckte då så var det för grovt. Han ville inte blanda in mig eller göra mig mer orolig. Men som sagt så har jag fått veta att det var ett dödshot som riktades mot Theo från den här killen. Jag vill helst inte säga hans namn, för jag tycker det känns obehagligt.
För att jag vet inte vad som kan hända om jag säger hans namn helt enkelt. Om hotbilden mot oss blir större. Men det är det som jag har fått veta. När fick du veta det då? Det fick jag veta i efterhand efter att ja, men händelsen inträffade den 31 mars då. Efter 31 mars, då fick du veta precis. Att det skulle ha varit fråga om något dödshot. Ja. Mm. Och innan dess visste du ingenting annat än att han skulle ha blivit hotad? Ja, men sen också det som jag nämnde innan med pengarna också. Det var ju saker som han blivit pressad till under den här tiden. Då Theo hade köpt droger av honom. Att det fanns en press för att betala. Mm. Mm. Okej. Och om det fanns en hotbild och så, varför gick ni inte till polisen? Varför anmälde ni inte det här? Menar du då i februari eller menar du vilken period? Ja, då i februari eller i anslutning till att ni hade suttit anhållna eller någonting. Varför talade ni inte om det här var anledningen? Det tänker jag är kopplat till rädslan och att vara hotad av någon som också hotar om att skjuta en. Mm. Att det kan bli värre helt enkelt av att hota polisen och hänga ut den personen. Mm. Sen vill jag också understryka som sagt att i februari visste inte jag om att det handlade om dödshot, så jag visste inte hur allvarligt det var. Jag vet att det kanske hade jag gjort någonting mer. Det är svårt att säga nu. Men som sagt, jag vet inte heller hur hotbilden mot mig hade sett ut heller från den här killen. Om han hade kunnat göra någonting mot mig också. Okej, så att några närmare detaljer, det fick du först efter det att ni hade varit anhållna. Ja. Ja, jag kan stanna så. Mm. Du är klara med förhör.